Felix Sandman då, din en av dina bästa vänner, har lovat ställa lite tuffa frågor. Vi tar fråga nummer ett nu, ska vi se vad det är. Okay. Hej Benjamin. Jag är otroligt arg att du går och gör promotion utan mig. Jag trodde vi satt ihop. Folk kommer inte tro på våran lögn om vårt förhållande. Om vårt starka band. Filip och Fredrik, fuck you som favoriserar Benjamin. Det är bara för att han är en Ingrosso. Här kommer mina frågor. Hur dåligt mår du över att Bianca har mer än 100 000 fler följare än dig på Instagram? Frågan är, ja, det är hårt måste man säga. Lack han var på er. Ja, han var lite lack måste jag säga, lite avskakad. Men det, är en, det där är ju på riktigt ett mått på någonting. Han är faktiskt jättegullig. Ja, han, så. Ja, men nu pratar vi om att du har så otroligt få följare på Instagram. Ja, jag förlorade några följare nu i somras. Varför då? Ja, jag gjorde ett tv-program som heter Eurovision och där fick man väldigt mycket följare och sen så märkte de att nej. Oj, vad jobbigt. Han vann ju inte. Hur många följare förlorade du? Jag tror jag förlorade 6 000 följare eller någonting. Det är 6 000 örfilar. Ja, precis. Vilket är ditt största kroppskomplex? Växt, kan man säga så? Ja, det växten. Kan man säga. Ja, jag är längden eventuellt. Möjligen, jag vet inte. Ställ upp nu får vi se. Ja. Nej, det kan, men är det, nu ska inte jag stå och stila här då, men precis. Känner du då att det är liksom så här... det hände ingenting från när jag böjde mig. Men det är intressant ändå. Jag är ju en... Du ser lite längre, en 80 igen. Jag får oftast höra det ute så här, shit fan. Vad kort du är, liksom. Hur känns det att du med hjälp av olika familjemedlemmar har fått ett rykte om att onanera väldigt, väldigt, väldigt mycket? Oj, oj, oj. Syrran gillar att skapa rykten. Mm. Så hon bygger familjen och alla. Kommer folk fram och säger, fan vad du runkar mycket? Nej, det finns inte. Kommer fram. Nej, du, frågan är, runkar du mycket? Nej, ja, men jag, nej. Eller, alltså, det är väl ändå normalt att... runka. Ja! Verkligen. Ja. Själv. Har ni mycket hur sex? Hur många gånger per dag ungefär tror du att du... Men det vill jag inte gå in på. Men, okay. Nej, men du runkar regelbundet. Alltså, människan onanerar, har sex och har det jävligt skönt. Jag tycker faktiskt folk ska onanera mer.